YouTube. Välkommen till en ny video på min kanal. Nu är det bara några dagar kvar på säsongen. Och i denna videon så fixar jag alla mythic-vapen och försöker dra feta plays. Så det blir gött snack, gött deal, feta plays och allt det där. Tumma upp videon, prenumerera på ringklockan om ni inte redan gör det. Och använd jättegärna Kevster under Sportcreator, så blir jag skittacksam. Så kör vi rakt in i videon nu. Död. All right, vi ska ta bossen och så måste vi hitta tält. Okej, två kills. Död. Okej, bossen skjuter på han. Så. Då ska vi döda bossen. Var är han? Vi har fyra kills. Då har vi den. Jep. Nu ska vi ta den och så ska vi lägga in den. Ha det gött, Neo. See ya, dude. All right, så. Fem kills. Let's go nu då. Okej, vi ska hitta tält. Har vi, ser vi några tält, eller? Där är en spelare. Där är en spelare med. Då gör vi så här. Vi går in där. Claimar det. Oj. Vad fan hände med min AR? Jaha, den ligger under. Ha det gött! Det där är hur man shittar på någon. Om någon undrar så shittar man på någon så. Okej. Så ja, fan vad... Aj, aj, aj. Okej, 8 kills. 11 pers kvar. Aj, aj, aj. Fem, 15 damage. Nu pushar de. All right, nu ska vi se. All right, vi har 9 kills dock. Det blev en bra match. Nej, för grym alltså. Oj. Jag missade skölden Fjäskensson. Nu ska vi se vilken dödan. Död. En är under mig. Visa dig lite mer. Visa dig lite mer då. Man ser ju inte han. Vad hade ni gjort? Han rör på sig. Han spelar bra alltså. Jag hade nog stått still och skjutit. Det hade blivit skjuten i huvudet. Nej, ja ja, nu har vi ena vapnet. En pistol. Oops. Kan vi döda han med 30 bulor eller?
Nej, han såg mig, fan. Aj, aj, aj. Nej, jag kan inte. Wow, jag jobbar med det här. Aj, aj, aj. Att jag kunde springa iväg, eller? Kom igen. Jag vet att du är här. Jag vet att du är här. Han vet inte vad jag är. Där har vi den så. Oj, oj, oj. Så ja, då har vi den. Det är en till här. En till död. Woo! Crackad. Där det kom. Oj där. Oj. Aj, nu brinner det. Aj, vart? Aj, aj. Vart? Där. Oj. Knockad. Woo! Ah, ah. Vänta, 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 vänta. Lugn. Lugn, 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 lugn. Ah. Lugn där, de kommer vilja ha loten. Och då tittar vi fram och bara tjvack. Okej, okay, där. Okej, okay, vänta, vänta, jag säger till. Och när jag säger till så bara tjvack, okej. Okej. Lugn och fin där, du kan sitta i hörnet så här lite sneaker. Så bara pam, okej, okay, är du med? Är du med? Ja. Vänta, vänta, lugn. Nu så kör, smäll. Okej, skjut, skjut där. Skjut. Skjut där, skjut. Skjut, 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 skjut. Så jävla smart är jag. King pom bam boom. De stod där och bara sköt Dio från lukta illa. Så bara dog de alltså. Så jävla gött. Kom nu där, ska vi döda bossen. Ja. Let's go Darwin, det är så man rullar YouTube. Vi ska fixa mythics med så vi har dubbletter. Är ni för fan, han kom. Va? Han var helt galen. Han tog ziplinen. Kom nu Darwin, vi måste ha vapen. Sen ska jag lira med alla mythic vapen. Oj. Oj. Sho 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 sho. Det gillar vi. Kolla. Oj, här är någon. Backa, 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 backa. Okej, lugn. Okej, är du med på att spraya dem? Ja. Hade de inte hoppat ut om de var. Nej. Okej, är du med? Ja. Okej, är du med där? Ja. Ställ dig där. Ställ dig så du kan bygga. Edita någonting. Jag ska bara se om jag har någon nade. Okej, vänta. Jag har idé där. Nu brinner jag allting. Ja, jag vet. Men jag löser det där. Jag löser det där. Kolla de nu. De var inte där. Ja, men de är här. Ja. Okej, akta. Jag ska träffa hålet. Ja. Ja, bra. Fan också. Okej, lugn. Vänta. Håll inte på att retas. Jag trodde jag kunde träffa det. Okej, där. De är inte här. Jag ska bara luras. Lägg kortet nu där. Jag dödar han. Ora krigar, där du letar efter tält. Jag går dödar. Ja, dö inte då. Dö inte då. Jag är uttabbad. Jag blir uttabbad. Jag ägde han fast jag är uttabbad. Jag tappade ur, jag smällde han. Oh! Jag tappade ur och han missade mig. I like that man. Det är så man rullar. Där är det. Det är en kattjävel, där är det. Där är det. Vart där? Oj. Där är det, det är en kattjävel. Där är det, kom hit nu. Det är en kattjävel. De är jättefega, de vågar inte komma fram.
Åh! Ah, jag har skjutit igenom väggen. Ja, kom, kom! Kom där! Ja, jag kommer. Det är de där katterna igen! Nej! Darre! Ja, vi har vavlet i alla fall. Hur ser han mig? Nice jobbat, Darre. Här får du en mini för din, för dina besvär. Tack. Du måste högre upp, Darre. Kör igen. Fort, ena skjuter ner dig. Kör igen, fort! Fort! Nej, Darre, fort! Fort! Så. Så hey. Ja, ta den nu då. Ta den. Vi måste lägga in den. Ta den, sa jag. Jag sa till dig, ta den. Ta den. Jag låter som din kusin Elnor. Oj, förlåt. Oj. De hörde dig, Darre. Nej. Jo, det gjorde de. Spring iväg, Darre. Vi måste ha vapnet. Är det taget 25? Du kommer ju dö. Ja, va? Hur fan ska jag dö där? Darre, spring iväg. Ja, jag springer. Varför säger du så? Du, man ska ju inte säga så. Nu kommer du. Man måste ju pusha varandra, Darre. Aj. Du ska säga, det här fixar du, Kevin Kevster. My brother, skulle du säga. Och så bara, hittar du något tält eller? Men har sett det där och bara softat där? Jag fixar biffen. Så han är död snart. Spring iväg där, kom hit. Så han är död där. Hitta nu en sån där, kom igen nu. Vem? Ett HP. Skjut den luften. Nej, han var ju inte ett HP. Han var ett HP där. Nej, nu kommer någon Spiderman också. Skjut han. Har du large pad? Nej. Han är ett HP, skjut han där! Ja, ett HP. Spraya han. Aj, hans kompis, mamma mia. Ja, de är låga. Spraya han bara, Darre. Men hur ska jag spraya honom? Darre! Ja? Stick. Hur ska jag sticka? Aj, en är död. Ta han, Darre. Ja! Ha, vad du är grym, Darvin! Ja! Hej, och Darvin! De var Spiderman! Här är de där! Kom igen, pusha! Vi måste sen köra med våra såna vapen, kom nu! Nej, jag missade den. Nej, vad tog han vägen? Nej, softa lönnbrush! Kyrpepe! Är ni bakifrån? Är ni överallt? Hallå, hjälp mig! Jag dödade. Fel vapen. 13. Jag är så jävla död. En healer i alla fall. Där är. YouTube. Nu ska vi. Är knockad. Fan vad du är grym. Jag kommer tillbaka. Hjälp. Nej. Hjälp. Vad fan är han? Han är i min box. Fan vilken fegis alltså. Nej. Jag behöver mat! Ge mig det här! Nej men du... Shh. Okej, där är han. Ja, där. Och där uppe en jävel också. Kom hit då, din trucker. Hej, stopp! Ja, kom då! Ja, men ditt lille! Fan också! Nu kör vi! Dead, han är fri som en fågel. Fri som en fågel. Woohoo! Sit down my brothers from another mother's. Före folk kommer där. Men ska du ta vapen? Ja. Du behöver inte skälla på mig. Men... Skäll inte, Darvin. All right, nu har jag alla mythics. Och de är så träffade!
Krigar du med någon där? Nej, jag sköt en fågel. Jag sa det. Åh! Alltså, grejen är att jag vill... kom med AR-skott där! Backa där! Aj, mamma, jag dör. Jag har inga mäts där. Jo, men han är här. Nej. Dö inte, lägg ut tältet. Tog du med tältet? Nej, tog du med tältet? Ja, vi kör igen. Vad fan ska du, brush? My god! Död. Woo! Kom igen, döde. Ja, vänta, jag kommer fler fram snart. Han har den med. Där. Stick där. Aj. 33 dink. Crackad. Åh, han är så jävla död. Nej, va? Nej, man kan inte skjuta med sig så långt. Knockad, kom igen. Har du HP där? Jag har inte så mycket skott kvar. Några är där. Åh, men alltså snälla. Dödde du han här nere? Nej. Han är här uppe nu där. Aj. Vart är han? Hur kan han ens ta mig där? Vart är han ens? Där nere. Knockad. Kryp vägg. Oh my god! Snälla, vad tiltande! Vi kör igen. Det där var ingen bot, okej? Okay? Det där var ingen bot. Nej. Oh my god. Det där är inga stream snipers dock. Där, kom igen! Smällan där! Ja, men han försvann ju för fan långt efter. Är du skön eller? Han försvann ju jättelångt efter. Ta med kortet där då, så tar vi. Jag ska snart ta en ta denna. Ej, vi har en till. Nej, där, lyssna nu. Mm. Ta med, vänta, kom fort. Är det någon som skjuter? Jag vet, kom. Ska jag ta med SMG:n? Ja, ta med den. Okej, där är 30 pers, vad kommer då? Nu kom bil, vänta lugn. Oj. Backa nu. Den är jättelåg. Åh, wow, jag ska bara döda. Åh, flyg du. Hallå, han har flygit där. Varför skjuter du på han här? Oj. Nu kommer de. Crackade. Oho! Nice. Döda. Såja. Det är någon där. Ja, jag ser. Åh, nej. Så, vänta. Död. Oj, det är någon här. Vänta. Ooh, let's go. Kom igen nu. Woohoo, let's go. Shit, pommes frites. Okej, det är två lag kvar där. Så det är en duo och en solo. Nu visar du. Och död. Så, kom upp nu där. Nu är det sista. Kom nu. Ja. Woohoo.
Nice! Bra match alltså. Kom upp där så slänger vi in Aran. Nej, jag är ju dabbad! Nej! Alltså jävla tangentbords! Vad är det för otur? Nu får du ta han där. Det är bara döda. Det är bara döda han där. Nej! Alltså vad vill du ta med dig ur? Vi kör igen. Vi har dem sparade. Nice! Aj. Han kommer. Ser du han? Nice, så nu. Ja, jag missade han! Död. Enkelt. Han ska ta looten där, är du med? 22, kom. Är ni knockad? Va? Tog du han i luften där? Nej. Det är någon under oss där. Han är där. Han är taggad, han är jättelång nu. Han är död. Okej, kom igen. Oj. Död. Ja, jag är också död. Jag ser det. Kom igen nu. Är han låg där? Nej, jag tror inte det. Jag måste upp. Kom igen. 6 pers kvar. Nej! Nej, vi får fan. Jag hörde inte han.